Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Tjena allihopa, välkomna till vloggen. Idag blir en liten korttidsvlogg, för jag ska... eller jag har varit hos en kollega och ja, haft lite trevligt. Ätit lite paj, två sorters paj. Det var en vad heter det? Västgötapaj kanske. Och så var det någon annan med räkor och grejer. Alltså jag började tycka om paj, Micke. Jag har inte tyckt om paj förut. Nej. Det här var gott. Jag vet inte, ost och skinkpaj. Jag är inte så förtjust i ost och skinkpaj heller. Nej, men det här var inte ost och skinkpaj. Det här var, vad heter det? Det här var ju de här, såna här lite annorlunda paj. Det var mjuk liksom. Så var det säkert någon ädelost eller något. Ja, jo, det var det. Jättesmarrigt. Jättetrevligt hade vi. Så att vi har snackat lite och så drack vi lite sambuca. Och det ser ut så här. Ja, vad ska du göra? Den är kladdig. Nej, men gå och tvätta av bara. Ta av skalet och så tvättar du av den. Nej, men skalet bara. Med den. Hela telefonen är vänta. Nej, men... Du måste... Nej, men vänta, nu. Jörgen. Ni måste ta bort blikten. Nej, men det brinner. Alkoholen försvinner ju. Ja, det försvinner desto längre. Det här var ju ja, det pluppar inte. Så ser sambuca ut. Och sen träffar jag en jättegullig kissekatt som ser ut så här. Så såg den kissekatten ut. Och ja... jag ska försöka samla ihop mig så ska ni få spel lördag imorgon. Och så kör vi en liten vettigare vlogg på söndag. Och på söndag så ska ni få se min cykel i action. Den här cykeln, ni har ju sett den. Ni som har mig på Facebook har ju sett den. För att den har ju, alltså jag har ju lagt ut en bild. Och jag fick jäkligt många likes på den för att den är het, så att säga. Så... Men det bästa med den här cykeln är att den har ju en sån jävla fet ram. Så där kan man liksom... sätta fast GoPro-kameran och få lite häftiga bilder. Så det kommer ni få se på söndagsvloggen. Kul va? Då ska vi cykla till jobbet, kolla hur lång tid det tar. Så ha det bra allihopa, så ses vi på söndag. Vi ska se om Micke vill säga hej då eller någonting. Micke? Ja? Ska vi säga hej då till tittarna? Hej då. Jag har som sagt druckit lite för... mycket för att spela in en vlogg egentligen, så att hej då. Ibland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen, att någon kan vara trumpen och inte må så bra.